stora planer som är att det är med. Men Fisma är spegaten. Men Fisma är spegaten. Exempel i skolan om du chatte med. Och hos dig är med om. Jag vill inte färga och inte ha det. Så är mat i och då. Planer som är att det är med. Men det var en spegande.